Ja, i mitt fall var det ju så att mina föräldrar mötte Oxfordgruppen. Och det gjorde att jag föddes in i de här tankarna, kan man säga. Dels så tyckte de själva att deras kristna tro fick de verktyg för. Och ett tänkande för världen. Och därför växte jag upp i ett hem som ofta... Dit kom det ofta människor från olika delar av världen. Och vi hade också människor med sociala problem som bodde hos oss. För att, men sen så är det ju så, man kan inte ärva sina föräldrars tro. Och man kan inte ärva vad de vill att man ska göra. Det måste bli ens eget. Och det fick jag många möjligheter att pröva genom livet. Och som gjorde att jag då vid olika tillfällen fick egna erfarenheter. Och som gjorde att jag sen har arbetat med det i många år på en frivillig basis.